Biden igår meddelade att han drar sig ur höstens presidentval och föreslog istället Kamala Harris som Demokraternas kandidat. Med oss på länk för att prata om hennes chanser och donatorernas roll har vi Jan Hallenberg som är seniorforskare i statsvetenskap vid Utrikespolitiska institutet. Jan, välkommen. Vad tror du om Kamala Harris chanser att bli nominerad till Demokraternas kandidat? De är mycket stora, 85 till 90 procent. Ingen motkandidat har ställt sig fram och det är ett antal eh, andra demokrater som har sagt att de ska stödja henne. Den som vill ställa sig upp mot henne har en oerhört hög backe att klättra upp. Så att jag tror 85 till 90 procent chans att hon blir den demokratiska kandidaten. Riktigt höga chanser. Men Biden han har ju haft det tufft med att få ihop pengar från donatorerna. Hur stor del spelar det här in i hans val att dra sig ur presidentvalet? Det är en del i en mer komplicerad bedömning där det faktum att ett antal demokrater i kongressen också har sagt att de inte vill stödja honom längre och vill att han ska dra sig tillbaka är viktigt. Och Det tredje som är viktigt är att olika Opinionsundersökningar med visar att hans position har försvagats. och Sen finns det ytterligare mindre saker, som till exempel det faktum att i lördags kom det ett brev från ett antal tidigare nationella säkerhetsrådgivare som pekar på att han inte borde fortsätta. Och Det var ju en mera, inte en rent politisk bedömning, utan en säkerhetsmässig bedömning att han inte skulle vara trovärdig som USAs president framöver. Det tror jag också spelade en roll, det här sista. Mm. Men om vi fortsätter prata lite grann om donatorer. Insamlingsplattformen Actblue har ju fått in rekordmycket pengar hela 55 miljoner dollar till Demokraternas valkampanj sedan Biden då meddelade att han hoppar av. Vad tycker donatorerna om Kamala Harris istället? Alltså det är nog en del som är tveksamma, men framför allt så tror jag att de inser att det här är deras chans. Det finns inga andra kandidater. Ska Demokraterna slå Trump så måste de ställa sig bakom Kamala Harris och det är därför som jag tror pengarna strömmar in. Och jag tror att det kommer att strömma in ytterligare mycket pengar. Mm. Uh, och framför nu om partiet som jag tror sluter sig kring henne den kommande veckan. Så att uh, Demokraternas situation vad gäller uh, kampanjpengar kommer att förbättras under de närmaste dagarna och veckorna, enligt min uppfattning. Finns det några andra stora donatorer som inte är så stora fan av Kamala Harris? Inte vad jag vet för det ögonblicket. Det finns säkert enskilda individer, men jag tror inte att det kommer påverka så mycket utan huvuddelen av de donatorerna kommer att ge pengar till Kamala Harris kampanj Dels de här stora donatorerna och dels individer som vill stödja Demokraterna. Många individer som stödjer Demokraterna med mindre summa har också tvekat nu eftersom det har varit så oklart med Bidens ställning. Så eventuellt då att det även kommer in mer pengar från ja, individer? Ja, det tror jag. Finns det någon annan eventuell kandidat som donatorerna gillar mer än Kamala, tror du? Alltså jag tror det är ganska spritt. Det finns enstaka kandidater. Gretchen Whitmer, guvernör i Michigan. Josh Shapiro, guvernör i Pennsylvania. Senator Mark Kelly från Arizona. Och Ytterligare ett antal personer som är starka i partiet. Men jag tycker inte att de i det här läget är tillräckligt starka för att kunna utmana Kamala Harris. Och det är en orsak till att jag säger att det egentligen inte finns något annat val. Att det finns ingen nummer två liksom, som är glasklar som skulle kunna ställa upp och få stöd. Däremot är de här individerna och ytterligare ett antal möjliga som hennes vicepresidentkandidat. Om det nu blir så att hon blir presidentkandidat hur stora är hennes chanser att vinna valet, tror du? Mitt första eterframträdande et et 1991 var att jag sa att pappa Bush skulle vinna presidentvalet 1992. Det gjorde han inte, så att det är farligt att förespå. Men... men... Alltså min mening är att detta ger Demokraterna en större chans att slå Trump än om de hade varit kvar med Biden, därför att Bidens spiral gick bara nedåt. Alltså det är ju fullständigt uppenbart för varje människa som ser på honom att han är åldrad. Skulle han ha fortsatt som kandidat så skulle vi ha fått ytterligare ett här här klavertramp som ytterligare hade försvagat hans position. Det här blir en helt ny dynamik med en mycket yngre kandidat en kvinna med färg som kommer från Kalifornien som har jobbat inom juridiken. Alltså, det är ett väldigt annorlunda politiskt spel, en politisk dynamik som vi nu kommer att få se. Det innebär inte att hon kommer att vara så stark och hennes vicepresident är så stark att det är givet att de slår Trump. Absolut inte. Trump är fortfarande favorit. Men demokraterna har nu en rejäl chans, enligt min bedömning. Nu har de alltså en större chans att eventuellt slå Trump. Tack så mycket, Jan Hallenberg. Tack. Och hur reagerar då de finansiella marknaderna på det här beskedet? Det ska vi kika närmare på tillsammans med SEBs chefsekonom Jens Magnusson. Varmt välkommen, Jens. Amerikanska börsen den öppnar ju 15.30 svensk tid. Men Kan man redan nu ana några reaktioner på de finansiella marknaderna? Ja, ganska måttliga än så länge. Eller som sagt Stockholmsbörsen svagt uppåt. Kanske inte precis har så mycket med det här att göra. Men nu har inte jag tittat allt för noga på förmiddagen här, men det vi kan se är ganska måttliga reaktioner på de flesta marknader. Så att det här... Och det är väl vad man kan förväntas också. också. Egentligen är det ju ur ett marknadsperspektiv inte hems så hemskt mycket som har hänt egentligen, utan vi har som Jan precis påpekade fortfarande Trump som en favorit här och eh, det har vi nu haft några stycken tillfällen som tydligt har pekat ut först den här eh, famösa och mycket för Bidens del mycket olyckliga första tv-debatten eh, efter vilken man då antog att Trump skulle vinna och sen det här misslyckade attentatsförsöket mot Trump när han överlevde det. Eh, och och kom ut starkare, det så antog man ännu mer att Trump skulle vinna. Och fortfarande egentligen likadant. Så det är inte så mycket som har hänt. på det sättet. Så marknaden tror fortfarande lika starkt på en Trump-seger? Ja, åtminstone tror man nog varken mer eller mindre på en Trump-seger nu än man gjorde för eh, några dagar sedan. Och eh, Sen kan man ju frågasätta hur mycket har marknaden egentligen riktigt börjat prissätta eh, valutgången. Det kan också vara så att marknaderna än så länge tycker att det trots allt är några månader kvar. Det är väldigt eh, svårt att förutse det här. Man tar det lite mer efter sommaren och, och, och hösten närmare, närmare valet som, som den märkliga prissättningen kommer in. Vilka liksom, sektorer eller tillgångar brukar man eller kommer man att se störst eh, rörelse på, tror du? Ja alltså Den stora bilden är ju att det finns ett par olika som alltid ett par olika sätt att se på det här. Alltså Ju mer man tror på en Trump-seger, så kan man antingen... då, Vilket ju många, inte minst enskilda företagare, verkar ha gjort i USA som ju nu ställer upp bakom Trump. Då, då ser man den här dynamiken som man hoppas ska komma av skattesänkningar och kanske mer ett företagsvänligt klimat. och Då kan man tro att vissa... Eh, sektorer, men, men kanske näringslivet är stort så skulle gå på det. Och en och annan börsanalytiker hänger med på det spåret och tycker att det skulle vara eh, börspositivt med en Trumpvinst. Det andra sättet att se på det här, som jag tror kanske i längden kommer väga lite tyngre, det är ju rädslan för att Trump ska vara eh, lite inflationistisk igen. Eh, lite större underskott i statsbudgeten, tvinga upp långa räntor eh, mer protektionism, starkare dollar, lite högre inflation, högre räntor på sikt. Och Det är, klart, är ju allt annat lika då, eh, börsnegativt. Så att, där står man ju lite ju grann och väger mellan de här två. Så att, eh, och Det är inte uppenbart vilken väg man ska gå. Men eh, Min bild är att de här kanske lite börsnegativa händelserna eh, på, på sikt i alla fall att, att väga lite tyngre. När, om det blir alltmer tydligt att vi att går mot en Trump-seger. Mm. Sen som påpekade mycket riktigt, så kan det ju vara så att det här ändrar dynamiken lite grann. att det inte blir lika eh, uppenbart, Men tittar man på de omedelbara reaktionerna hos Predictit och såna här som försöker valet ja, då hamnar ju Harris nu på ungefär de siffror när det gäller chansen att vinna som Biden hade dessförinnan. Vad tror du då skulle Kamala Harris kunna vara ett bättre val för börsen än vad Biden? har varit? Lite mer förutsägbart i alla fall. De stora dragen är väl ungefär de som jag sa. Alltså det finns en risk för eh, lite högre ränteläge, vilket normalt sett är börsnegativt. Men det finns också då förhoppningar om skattesänkningar med Trump som kanske inte Harris som man ju förväntar sig kommer föra ungefär samma ekonomiska politik som Biden skulle leverera. Då. Sen finns det ju, eh, som du var inne på också i förra frågan, alltså enskilda sektorer. Man pratar ju om det här med ett, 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 ett Trump-bett eller kan man ta en, en, en liksom, Finns det, såna, finns det särskilda sektorer som man kan hoppas på? Det är klart att eh, man kan tänka sig att är man i eh, grön omställningsbranschen så kanske man lutar mer åt Harris eller, eller Bidens politik. Eh, är man mer åt eh, fossila bränslen eller oljeindustrin eller sådär, ja, då finns det större chanser att man kan Eh, hoppas på en, en trump kanske eller man tror att den skulle vara bättre för den fossila bränsleindustrin. Energiindustrin. Men det är klart att, och så kan man gå igenom bransch för bransch att säga, och se vad man skulle kunna tro var, gynnades av det ena eller andra. Kan man säga någonting generellt kring hur mycket ja, men tidiga amerikanska presidentval påverkar börsen i stort? Ja, alltså man kan inte säga generellt att det går mycket bättre med den ena sortens president än den andra. Utan det, det, det verkar trots allt mer som att det är andra saker, konjunkturcykler och annat som, som styr. Så det är inte så att det genomgående är så att demokratiska presidenter är bättre för börsen än de republikanska eller tvärtom, utan man kan både lyckas och misslyckas med presidenter oavsett färg. Tack så jättemycket, Jens Hallenberg.